Ja, Conny. Ny vecka nästa vecka. Ja, Ja, nytt vad avslut på tror du det veckan. blir en speciell helg där, tror Oh. Jag tycker det har bullats upp för helgunderhållning faktiskt den här Ja, men veckan. lite grann så, va? Det skulle jag vilja påstå. Ja, det är helt otroligt det här. Det är mycket som blir klart här. Nu helt plötsligt som, ja inte varsågod, man ser på kommentarsfälten är ju en fantastisk utveckling på just det här med insikterna om tingens ordning i verkligheten. Ja, Det tingens verkar ordning. precis som att folkbildningen har bitit ordentligt alltså. Ja. Om man jämför med de kommentarer vi hade för 10-12 år sedan så Så kan man det går säga inte att att det, jämföra. nej det gör inte det alltså. Det gör inte det. Det är speciellt det här. Det handlar om optik, det handlar om folkbildning, det handlar om kampen mot den djupa staten, kampen mot mänsklighetens okunskap, folkbildning. Det blir lite grann som att använda den djupa statens egna medel och metoder för att så att säga göra mänskligheten mer verklighetsorienterad. Jallarhornet. Det är rätt många sådana här grejer som vi har anfört under rätt lång tid. Och många tycker nu naturligtvis att det här blir ju för jävla tråkigt när det är som vi säger alltså. Det är ju så. Det är tråkigt för dem. Ja, lite grann så. Och det är den 3 november 2023 och det är fredag. Det är Och det är fredag. dags för ett fredagsmys. Så Ja, är det. så är det ja. Ja, det är helt otroligt här tycker jag. Faktiskt hur det här har, och så fort det går nu Nu går det gentemot, fort, ja jävlar. ja, det Och det går, kommer att gå ännu fortare. ja. När tror du det kommer gå fortast? Alldeles innan det saktar in. Ja, det fortigaste kanske, jag vet inte. Ja, det är fortigaste. Ja, Gustav den andre Adolf, lejonet från Norden. Grundandet av Göteborg. Ostindiefararen Göteborg. Det där ser precis ut som en dröm jag haft. Ska jag säga, det sa jag inte innan till dig, men det är jättekonstigt det där. Precis så där ser det ut i en dröm som jag har återkommande. Men vet du vad? Ja, den där bilden Med alltså. fartyget alltså. Ja, bland skyskraporna. Jättekonstigt. Ja, jag måste erkänna, jag har aldrig drömt om det var båten. Ja. Jag har inte drömt om stormen. Nej, Månen. det var bara segelfartyget och skyskraporna jag drömde om när jag drömde om det. Jag visste inte att det var Göteborg. Det såg jag idag. För bilden är exakt. Ja, det är jävla märkligt. Ja, konstigt det där. Någon kanske vill säga något. Ja, det är det. Ja. Samma sida, den här Ships of the World, lägger ju upp en bild som du tyckte var speciell, rare. Ja, vilken jävla bild. Tänkte peka liksom på stan och befolkningen, de här kanonerna. Tänk vad Ja, konstigt. de uppe på däck där verkar ju vara riktade in mot land. Liksom. Det kan de vara, helt klart. Sen har de ju kanoner runt om. Och, Jo då. en rolig bild. The USS Every State in the Country. Och det, ja, den har ju kanoner så det räcker. Vi hade såna här landskapsjagare, vet du, de har ju sina, hade ju sina slagskepp där efter delstaterna. Och det hade ju sett lite löjligt ut om vi hade haft slagskepp, tror jag, sådär i skärgårdsmiljö liksom. Inte grejen riktigt, nej. Ja, det finns ju en anledning till att vi inte har hangarfartyg också, även om man kan komma upp på det sättet. Men vi hade ju då varje landskap
hade typ Småland, Halland. Ja. Landskap, fan, det finns ju några landskap. Hade vi så många, hade vi så många båtar? Vi ja, vi hade 24. Åh fan. Mm. Och några var lite större, Halland och Småland va? Lite okay. större, de andra var lite mindre, Södermanland och så. Mm. Ja, jag har ingen. Jag vet inte, det var ju kalla krigets grejer det där alltså. Mm. Var det ingen liten satsning alltså? Nej, det var ett dyrt projekt det där. Ja. Ja, många som tjänar på spänn. Ja, det militärindustriella komplexet, ja. Det var ju speciellt. Det krympte inte under den tiden. Nej. Det gjorde inte det. Men vi ska börja med att tacka för att ni hänger på det här nu. Och nu märker ni verkligen och kan se var i problematiken består. Det är alltså ingen idé att komma med hej och hå en massa lösningar till människor som inte förstår vad som är problemet. Nej, det är ganska meningslöst. Ja. Faktiskt. Ja. Och framförallt om man gör som så och bara presenterar lösningar, så de lär ju inte ändra beteende. Om det är beteendet som var problemet. Så ja, det, där blir det inget bra alltså. Nej, det blir ju inte det. Så det största av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och tillika det största tack för gåvor på Swish och Patreon. Och för att ni fördjupar er på karnova.se. Och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det är en stund sen vi börjar med det här. Och man trodde väl inte riktigt på, alltså man hade ingen uppfattning i alla fall om hur det skulle kännas att vara här. Och sett till då det mottagande som olika saker som man formulerade eller uttryckte då på den tiden. Var, jag minns särskilt en sak som jag har sagt till dig några gånger, att det kommer bli vi två som ska försvara någonting. Ja. Och nu är vi där alltså. Nu är vi fan där. Ja. Det har jag sagt till Conny för 10 år sedan. Eller så här. Det här kommer att sluta med att Conny och jag kommer få stå och försvara den religiösa judendomen. Mm. Deras rätt. Och våra religiösa. Ja. Och ja. För den rätten har de. Och då kan man säga så här. Det ser ut att innebära ett rätt stort problem för Israel faktiskt. Om man lutsar. Mm. Om man lutsar. Ja. Och jag menar, nu när vi får bildmaterial från Israel, det är israelisk polis pucklar på ortodoxa judar. Mm. Men det är inte antisemitism det där, konstigt. Ja, det är ju konstigt det där. Det är de här jävla orden alltså. Ja. Orden, ja. Mm. Norbergianska försökte de med som förklenande uttrycket ha. När jag vänder och vred på orden. Ja. Ja, så det kan bli här i världen. Ja. 10 vakna bud på vägen till medvetenhet. För 10 år sedan ungefär. Mm. Och det var väl ganska lätt det där med att det inte var någon skillnad mellan politiska partierna. Det köpte väl alla på den tiden. Och, inte kanske det här med internationella privatbanker bakom centralbanksverksamheten som kuliss. Och det var så där. Det var många som såg i sig hela. Nej, så det var lite fel så där alltså. Det var ju liksom klara konspirationsteorier och antisemitism alltså. Men jag höll på så där, det var det. Mm. Och så många namn på mig som jag började med det här. Nej. Och ja, det här med kriga för fred liksom. Ja. Supa sig mycket. Ja. Hänga sig vid oskuld. Ja. Hugga sig råk. Ja, precis alltså. Ja. Mm. Mm. Ja, det var ju... Det, ja. Nej, alltså det... den största grejen tycker jag de här 10 åren, det har varit just språkbarriären.
man får ja, folk att börja titta på exakt. De här jävla orden och börja förstå vad fan är de säger. Mm. Och jag försökte ju liksom, det är som bankprosar, ni tror inte på det där liksom. Det är bara lögner, kosmetika, alltså lingvistisk kosmetika, alltihopa. Och, ja, om nu bankerna håller på med pengar och pengar och siffror, vad fan ska de ha så många ord då? Ja, det vet inte jag. Alltså. Man kan räkna ut att det är något ut. Ja, man skulle ju kunna tänka sig det här med, hur löste man det här då? Ja, det löser man ju med att all skatt är frivillig. Man betalar bara skatt om man vill. Och sen, men mot det så måste man vara helt transparent med hela sin ekonomi. Mm. Det kan man ju säga skulle vara lite svårt för folk att gå med på det där. Men... det är svårt att få opinion för det på stört, ja. Inte populärt överallt. Nej. Och då slipper man ju allt det här tjafs om skatt och såna grejer. Ja, Och de som vill betala skatt gör det. Ja. De andra gör det inte, men får finna sig att alla kan se om de gör det eller inte gör det. Ja, alltså det är ju bara en variant på den där, jag har varit inne på det förut, det där med social status och så. Idag är det den som har högst social status, det är den som har mest grejer. Tänk om den som hade fått högst social status var den som delar med sig mest. Vilket jävla samhälle. Men, dit är det en bit alltså. Dit är det en kvart till, ja. Ja. Det är det. Så, men förr eller senare, om inte mänskligheten ska dö ut, så är det nödvändigt att det blir så. Ja, faktiskt. Det kommer att gå dit hän alltså. Ja, hur lång tid det ska få och hur vägen dit. En grej som var jättesvår så där för 10 år sedan, det var att påstå att vi är systematiskt förgiftade. Att de manipulerar våra sinnen genom medier och kemisk påverkan. Det var rena... Ja. Och då kan man ju gå tillbaks till orden då, förstår du. Men tänka sig så här, ja, då har du ordet government. Ja. Och så tittar du på det, government styra mental sinnet, att styra sinnet. Ja. Ja. Men de har inte gjort det, det var. Nej, men eller hur, det är så. Men nu, det är ju det som är så fantastiskt liksom, för det där var ju jättekörigt alltså på den tiden. Ja, det är fortfarande körigt här och där ibland faktiskt, men det är mycket lättare nu. Ja, det vet jag inte. Alltså nu känns det ju som att nu kom störtfloden alltså. Ja. Det är ju ingen som liksom, ops, liksom. Det var länge sedan faktiskt. Nej. Man hade sådana det här med medierna, det var ju också en sån här grej liksom. Det var ju fortfarande en närmast patologisk tilltro till MSM då. Det är ju någon sagt. Alltså. Ja. Det här med liksom att det är propaganda maskiner bara alltså. Det var inte så eller. Och sen när man ändå är inne på det också, det här med psyops då, militärerna, vilka kan de sikta på? Svenska psyops, Indonesien eller? Hallå? Men varför har vi ett psyop-förband? Vem riktar sig det där mot? Ja, det. Om vi säger så här att kärnan i det här är ju ändå någon form av i ett filosofiskt materialistiskt samhälle, det är ju någon form av ekonomi då som ligger i botten på det här. Men i ekonomin så finns det pengar inblandade alltså. Och som riksbankschefen så förtjänstfullt har uttryckt saker, det handlar bara om förtroende. Ja, det var den förre riksbankschefen. Ja. Den andra sa ju att han har respekt för föregåendes besluts. Ja. Som han inte hade all information. Och det här med att slutspelets mål är kontroll över planeten. Ja, det är det ju förvisso då, men det har ju liksom gått baklänges under rätt lång tid nu. Vi har ju gjort det alltså. Och vi kommer tillbaka på till den frågan många gånger idag alltså. Det är många frågor som kommer på sitt
ljus från verkligheten nu. Och för att de ska få det så får det gå runt och runt och runt. Mm. Och det här med att inse att förmågan att förändra världen, den ligger på en själv alltså. Vilar på de egna axlarna alltså. Ja, det är det egna ansvaret som man faktiskt får även i ett kollektivt perspektiv. Det är bra att titta på det. Mm. Ja. Och jag skrev så här då, avslutningen, sista, den tionde punkten. Först måste du identifiera de principer som du tror på och sen gå ut och leva efter dem. Om bara en liten minoritet vidtog åtgärder för att göra det här så skulle detta skaka jordens grundvalar. Och det kan man säga att det har vi gjort nu. Ja, faktiskt. Det är ett utan annat. Vi står och ruskar i dem i alla fall. Det Ja, på den tiden då gick ju Expo hårt ut och hårt åt mig då. Och jag skulle prata tid och pengar i... Vad hette det där nu då? Ja... För Vänsterpartiet då? Ja just det, ni är Tranås. Tranemo heter det, Tranemo. Ja, Tranemo, ja. Men ja, det är inte långt härifrån så jag tänkte fan vad bra, då åker jag dit på den. Ja, men den ställde Expo in då och skrämde skiten ur Vänsterpartiet där. Jag var ju både antisemit och förintelseförnekare och jag hävdade... Generellt dålig människa. Inte? Ja, faktiskt var jag det. Och det här med tid och pengar, det var ju en sån sak som man absolut inte skulle prata med Vänsterpartiet om. Tänk bara vad som skulle kunna hända om jag fick fingrarna på Arbetarnas Bildningsförbund till exempel. ABF. Ja, då skulle det kunna bli folkbildning. Ja, men jag var inte säker på att det hade varit så bra om du hade fått det då, för det var inte tidigt. Nej, och det är ju alldeles rätt där. Så igår kväll pratade jag faktiskt med någon från IF Metall om såna här saker. Och vederbörande är ju väl insatt i det här nu alltså. Mm. Väl insatt. Konstigt det här. Jag undrar vad det här tar vägen. Vad det lider. Ja. Klart undrar det. Det gör vi allihop. Ja, så jag gjorde en liten sån här ABF för jobben. Ja, kanske alltså, inte ändå. Ja, kanske inte. Nej. Kanske inte. Nej, men det kanske kan bli för jobben. Ja. Det är lite grann samma sak att stjäla de verktyg eller ta över de verktygen som man har använt för att vrida fokuset 180 grader fel. Vi bara tar samma strukturer och så vrida syftet. Exakt, ja. Men det är ju... Jag menar, vilken arbetarrörelse, verklig arbetarrörelse, skulle säga nej till att ha en bättre verklighetsbeskrivning till grund för sitt beslutsfattande. Borde ju inte vara någon. Nej, jag tror inte det blir det heller. Jag tror de flesta inom arbetarrörelsen börjar se att det är något konstigt med allt det här. Och lösningen ligger alltså inte i partipolitiken på det viset, för det har ju liksom, det tog det väl var klarlagt vid det här laget att vi har haft det ganska länge och nu är det här. Ja. Har det fungerat bra eller? Ja, och det här med att finns den djupa staten eller finns den djupa staten inte, den finns på hela jorden. Frågan är alltså, är Sverige förskonat för den här typen av avart? Vi har visserligen en globalistfamilj med sitt kluster då som sträcker sig ganska långt ut över planetens yta. Oh, men å andra sidan så är de på väg en. Ja, precis. Och en kan ju inte sitta i toppen på en hierarki. Nej, det måste vara några mystiska, oförklarliga grejer. För ja, annars hade ju någon sagt något. Annars hade någon förklarat det. Alltså, det är ju det som är anledningen till att Sverigedemokraterna inte har angripit Investor en enda gång. För att skapa migrationsrörelser och flytta på miliser och sälja vapen och exploatera naturresurser och sådär. Ja, det tror jag faktiskt de flesta
vanliga arbetande löntagare tycker är lite märkligt. Ja, är de inte politiskt kulissförblindade så borde de ha det. Ja. Mm. Fackföreningarna var ju liksom ett sätt att slå i befolkningen att de faktiskt hade någonting att säga till om på det viset. Mm. Så att de inte skulle förstå att all offentlig makt har utgått ifrån folket. Ja, man lurade dem att om de fick för mycket lön, alltså de som arbetade, då skulle priserna skena. Mm. Mm. Då hade de så mycket pengar i så fall så de var, ja, de letade bara efter det dyraste. Ja. Det går, alltså, det kan aldrig bli så att alla har tillräckligt med pengar och ingen behöver svälta. Och så får det inte bli, alltså. Nej. Inte om vad staten får bestämma. Nej. Inte om enskild nyttomaximering får råda. Då. Mm. För enskild nyttomaximering, det är ju liksom den egna nyttan. Mm. Och den det... delar okej, så, men den får inte gå ut över andra. Nej, så är det. Det problemet ligger. Det där är inget fel på egen nytta, du behöver egen nytta. För om du inte tillgodogör dig själv med egen, då dör du. Mm. Men det får inte gå ut över andra. Nej, precis, alltså. Mm. Ja, dagens demokratiska värden, ja. Demokratiskt. Folkstyre, betyder det. Mm. Styr folket då? Nej, den här makten har utgått, den offentliga. Mm. Den har utgått, ja. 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 Mm. Från folket, ja. Mm. Och på tal om det här då med Israel, staten Israel, ekonomi, naturresursflöden, religionsfrihet. Kanske staten Israel ska förbjuda religionen judendom. Det hade varit något, men det blir ju lurigt då om det är en judisk stat. Ja, det är inte det. Kan den judiska staten finnas utan religion? Inte om det inte finns judar utan religion. Nej. Det är ju så. Det verkar konstigt. Där vill de inte diskutera så gärna. Eller så här, nu är vi där, så nu går det att diskutera. Ja, helt plötsligt. Nu slipper de ett undan. Och det har ju, ja, kanske framförallt du och jag då, har väl chattat oss igenom några trådar genom åren. Ja, det har, någon hänt någon gång, ja. Ja, det har gjort det. Mm. Ja, lite grann faktiskt. Men nu är vi ändå på ett ställe där ryssarna sitter i FN och säger att Israel har ingen rätt till självförsvar som ockupationsstat. Och det tror fan det. Du kan inte ockupera andra och sen när de försvarar sig hävda självförsvar själv. Ja. Det är så jävla dumt så det liknar fan ingenting. Det är helt betrubligt att det måste exponeras så här tydligt. Ja, det är konstigt. Hamas öppnade ju liksom, alltså, återigen har ju Hamas visat då att det strategiska tänkandet har utvecklats där. Det är i sin vagga, alltså strategiskt tänkandets vagga ligger inte i Hamas huvudkontor i alla fall, det har det aldrig gjort. Nej, så är det. För eftersom det här ledde ju omedelbart till att, ja, vad det nu ledde till ska jag säga, för det är väl inte alldeles så här klart vad som är vad här. Egentligen, alltså det är ungefär som i Ukraina det här, alltså. Ja, det ska man säga. Va? Men i Israels fall, då beger sig ju de in då med militär, eller reguljär militär då, in på ockuperat område, alltså. Ja. Är det något likhet med Ukraina här, tror du? Det är för folk att bedöma. Mm. Vad har vi? Speciella militäroperationer och invasioner. Vad är det vi ser och hur? Ja. Jag vet inte. Mm. Ja, det verkar ju inte gå så bra det där i FN nu i alla fall. Och ja. Jag vet inte.
Det är ett stort hyckleri alltså. När det ställs mot varann i ljuset av verkligheten. Det är precis som det här med om de religiösa judarna har rätt att vara religiösa, tro på att det inte ska vara våld. Vem är det som har, vem kan det möjligen vara som har publicerat eller producerat alla de här konstiga videofilmerna om ja, alla konstiga övergrepp och små pojkar och de här rabbinerna begår och men de är ju inte ens för de vägrar ju göra värnplikt de där alltså. Ja. Och de slipper dessutom. De, man kan väl säga att de är hyfsat särbehandlade. De slapp vaccinera sig. Israel är fan det mest vaccinerade landet i världen. Man kan nog säga att de är inte utan sin hjärntvätt där nere. Det kan man nog kanske säga. Jag undrar om Danmark är i samma kategori som Sverige och Israel i något sammanhang. I något sammanhang är det ett banksammanhang. Ja, är inte det konstigt att man gör den indelningen bara? Vilken konstig idé. Ja. Två nordiska länder och så det är det nere i hörnet. Ja, det är mycket speciellt alltså. Det får man fan lov att säga. Ja. Ja. Faktiskt. Ja. Tackar skuldsklåda. Jaha, och ja, marknaden skriker efter vapen. Nästan panikkänsla. Ja, bra. Men du... Varför höjer de inte priserna då bara? Ja, men det har de gjort någonstans såg jag. Det var, ja, vad fan, det var La Paz i Kiwi tror jag häromdagen. De kunde inte kanske inte leverera allt de har lovat till delvis för att de har höjt priset på ammunition. Jag tror det kan vara lite längre. Men om man befinner sig i den situationen då? Kanske Paasikivi menar att man ska tänka efter i det sammanhanget. Då är det så särskilt lyckat innan man håller på med slåss för livet på befolkningen? Att det ska sitta någon jävla månglare däremellan och skära emellan så mycket den kan? Det verkar lite svårdumt faktiskt. Ah. Men alltså, det är ju som vi säger i Sverige, den ene styr den andres bror. Ja, det är ju det. Säljer inte vi vapen så gör någon annan det, men... Ah. Våra egna vapen och vi måste ha dem till att försvara oss. Är det särskilt lämpligt att ha en enskilt kontrollerad krigsindustri? Nej, jag tror inte. Ja, jo, men det är det om den är dominant och säljer till alla andra. För då gör man inget eget. Nej, just det. Ja. Ja, nej, det är så jävla dumt. Så, fan. Ja. Det liknar Kalanka i kvadrat. Jag menar sovchefen står och skriker att man skriker inte, men så här att folk skriker att vapen och nästan panikkänsla. Ska vi tycka det är bra då? Ja. Men, vi har ingen materiell till försvaret. Hur fan kan det komma sig liksom? Kan det vara liksom, men det verkar jättekonstigt nog. Vi kan ju prida istället liksom, eller ja, eller får vi det går att strypa folk med regnbågsflaggor. Annars får vi sjunga en sång alltså. Det kan vi göra, We Shall Overcome. Ja, eller kanske vi ska vara snälla. Ja, eller Kumbalaya. Ja. Nej, nu ska vi vara snälla. Inte prata om Bofors och Krupp i alla fall. Vi ska inte prata alls. Nej. Vi ska bara köpa vapen och huka oss. Och det här konstiga påfundet handlar om det svenska rättssystemet här. Det handlar om kärnan på den djupa staten. Hur är egentligen den är konstruerad? Vad är det för jävla landsbygge de har byggt bo i? Det är ju konstigt alltså. Det här med att vi inte har någon konstitution. Och ingen domstol som bedömer om det här är ett brott mot konstitutionen eller om någonting. Ja, men det är ju naturligtvis mot... ja, men det är ju givet om vi inte har en konstitution då kan vi inte ha några brott emot den. Men vi har ju istället då ett konstitutionsutskott då. Ja. Ja, men, och de har makt. De har makt, ja precis. Tror du det är så att de har gjort så här för att folk ska liksom tro att vi har ett bättre system än vad vi har kanske?
skulle kunna vara en kuliss för förtroendet. Ja, det är ett jävla tjat om sånt där, alltså landskap och lag byggas och så vidare. Ja. Och fan, jag kan väl hålla med om det. För, absolut, ja, men, absolut. Det är det, va? Det är... Nej. Men det är ju frågan om vem som skriver lagarna med vilket syfte. Ja. Och så har vi lagt till, så har vi ett lagråd också i det här då, som kommer frågan upp idag, förstår du, är lagrådet en papperstiger utan vetorätt som jämt och ständigt körs över av regeringar som vill genomföra den politik de har gått till val på? Ja, det är ju tre personer det här lagrådet och man kan väl säga så här, de är säkert väldigt helylle, måste de ju vara, annars så skulle det ju gå åt helvete helt enkelt. Men så. Så är det ju. Och sen behöver ju faktiskt inte, de har ju ingen vetorätt, kan inte hindra. Nej, då är det ju som det är. Så det går ju liksom inte att göra någonting. Det finns inga möjliga påföljder för något i lagstiftningshänseende. Nej, alltså de påminner bara om kuttesmycken och utgången. Ja. Alltså det Det är någon form av juridisk galjonsfigureri det där, alltså. Det är lite bling-bling som bländar folk. Och det är en lång jävla artikel i Dagens Juridik. Ja, den var inte kort. Nej. Och tänker man på vad som står i den där artikeln i förhållande till vad vi just har pratat om här nu. Då måste man nog börja tänka efter, vad fan är detta för någonting egentligen, alltså. Det verkar som Erik Heisel har gjort det, om jag uttalar efternamnet rätt. Han skriver så här. Återigen kommer förtroendet in i bilden istället för sakligt grundat faktiskt funktion. Innehållet i den här artikeln är ju ett skämt. Men så kan man ju säga. Det är absolut, jag säger inte emot. Med starkt fog, alltså. Så det är inte bara att den är ett skämt, den luktar skämt också. Ja, det här är ju lite speciellt, alltså. Och vidare på samma tema då i Dagens Juridik idag, så åklagare och advokat planerar huvudförhandling innan åtal, alltså. Det ska fan vara åtalad under sådana omständigheter. Ja, det kan man ju säga, alltså. Men lite grann är det ju så här i den här tiden nu. Så är det ju 800 tingsrätt, det är mycket speciellt tingsrätt också. Men vi lugnar oss med det liksom. Så tänker vi så här, vad är den här, det är ju vad ska man säga, hon jobbar alltså på hon är domstolshandläggare alltså. Hon greps och häktades för drygt en månad sedan, misstänkt för bland annat brott mot tystnadsplikten. Två gånger har hon omhäktats och nu i onsdags så medgavs ytterligare en veckas häktning. Du undrar ju, vän av ordning i det här då. Det här, hon har ju uppenbarligen förmedlat information någonstans. Eller är det bara allmän pur nyfikenhet hon har suttit och nästlat? Det verkar inte så i alla fall. Nej. Det kan vara så, men det verkar inte vara så. Nej, precis. Alltså, det står ju så här. Under lång tid har läckt hemlig information som hon tillskansat sig på sin arbetsplats att under tingsrätt. Ja, dels grov... Till och med sålde information. Ja, och att man gör upp det här på förhand nu så här på det här viset. Det avslutar ju den här artikeln om inte annat då notera då alltså att... Men om försvaret och du är överens om att åtal ska väckas, kan man inte tolka det som att den misstänkte medger brott? Ja, jag vill inte säga hur hon ställer sig till misstankarna i nuläget, svarar man då från åklagarens sida. Det känns ju som att, skulle det här kunna vara en kartläggning av det svenska rättsväsendet som håller på? Det hoppas jag verkligen. Men det skulle faktiskt kunna vara det, eller hur? Skulle kunna. För det är ju rätt många tunga mål som har passerat genom Attunda tingsrätt, om vi säger som så. Av så att säga nationell signifikans, skulle vi kunna kalla det för också.
Ja, det där är lite udda alltså. Tror du det... Ja, vad ska jag säga? Hur tror du det blir om vi tar in en... Ja, förvaltningsassistans. Ja, kanske man tycker att det här är ta med fan ingenting att luta sig mot. Det hoppas jag också, man tycker. Kanske, kanske man ska belägga det. Kommer den här förvaltningsassistansen kunna rent av ja, tycka att vederbörande ska försättas på fri fot och så småningom alltså. Mm. Man skulle nästan kunna tro att det ligger i farans riktning, att det skulle kunna vara så, tror jag. Faktiskt. Jag tror det är svettigt inom advokatskrået på många ställen. Tänk det, tror jag också. Skrået. Ja, faktiskt alltså. Det där är och det har jag inget emot. Nej, jag håller med Robert O'Brien fullständigt. Och jag med, det har ju sagts förut. Alltså världen har inte råd med ett rättssystem som tillåter befolkningen att åka ut och korrumpera och förstöra och sen åka hem och bli. Det är ju sinnesrubbat i kvadrat. Ja, det där är anmärkningsvärt det här nu. Alltså att svenska rättssystemet börjar hamna så här. Och just när dagens juridik börjar ta betalt för det är ju lite speciellt. Ja, för det har slagit med att det var helst för dem med frikostiga med sina artiklar. Och nu plötsligt så är de inte det. Kanske det beror på att då skulle det gå för fort kanske. Eller är det meningen att vissa kanaler som har upparbetats kanske ska använda det här i alla fall? Det är ungefär som man använder till exempel Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Om det handlar om det svenska rättssystemet så tror jag faktiskt det kan vara så. Ja, igen då. Om det gör det så måste det vara så. Ja, och då... Jag hoppas verkligen. Att Robert O'Brien inte är helt väck bara. Ja. Helt tappad. Nej, men det hoppas jag också, det ska jag säga. Det gör man, men så är det ju det när man hoppas. Alltså, man ska ju inte hoppas utan att tvivla. Man ska heller aldrig tvivla utan att hoppas. Nej. Och jag måste erkänna i det vi ser som mina tvivel, de blir färre och färre och mindre och mindre. Ja, faktiskt alltså. Ja. Och polisens system är ner igen. Det är en cliffhanger från Reina i vanlig ordning. Ja. Han skulle ju träffa folk från Sunne i helgen och dricka alkohol tillsammans med dem. Alkoholhaltiga drycker. Ja, minsann. Ja, var det politiker också han skulle ta? Det vet jag inte, men ja. Det gör, jag hoppas att det inte är alltså. Det är inte bra för hans mentala hälsa. Ja, under gårdagen i alla fall uppgavs polisens interna system ligga nere över hela landet. Är det liksom, är det bra beredskap? Ja, om du ska omarrangera hela den här skiten. Ja, då kan det vara så. Om du motverkar det. Ja. Och de här problemen har fortsatt alltså idag under fredagen. Ja. Och sen, jag vet inte hur det är i andra länder, men vi har haft en hel del sådana här telekominfrastruktur. Det har varit banker och betalningar och snuten och myndigheter. Har andra länder haft samma? Ja, vad konstigt. Borde inte vi... Under den här tiden. Med avseende på vem och vilket telekombolag som opererar i länder och sådär, så känns det ju inte som att vi skulle ha mest i alla fall. Nej, man tycker ju, vi borde ju ha det som bäst nästan. Ja, men eller hur? Vårt företag. Ja. Vårt, ja. Väldigt mycket vårt. Ja. Ja. Det lär att bli kanske. Det kommer att bli hela världen. Så. Ja, men om man ska ta bort allt det här dåliga, då måste det nog bli lite avbrott. Det är ju så. Ja, faktiskt annars. Alltså. Det måste bli. Och i stort då, det här med
de här cyberattackerna. Det har vi haft väldigt många. Ja. Och tredje världskriget. Mm. Ja, det pågår ju i och för sig, men inte på det sättet som folk i någon gängse mening anser då. Nej, det är inte krigföring idag, är inte som det var sist det begav sig i stora. Nej. Ja. Ja. Tekniken har utvecklats sedan 40-talet. Mm. Och det här med NGO-verksamheten. Mm. Ett fint sätt att infiltrera stater på. Mm. Jag tänker vad Kent Werner när han står och säger sådär, vad tokigt det blev. Sår och styr Wallenberg. Något som jag faktiskt aldrig någonsin har hört dig påstå. Nej. Inte en enda jävla gång. Och jag vet att jag har aldrig påstått det heller. Nej. Ja, det där är ju speciellt. Jag menar, ingen som såg det där, för det stod faktiskt raka motsatsen på en jättestor bild bakom. Ja. Så det där är bara helt raka. Ja. Jävla, jättekonstigt. Mm. Konstigt helt enkelt. Ja. Det kanske kommer ett annat ljus efter när vart de är jävla maten. Man vet ju inte faktiskt. Ja, och det här kriget då, eller vi ska kalla det för i alla fall opinionsbildningskriget. Har man opinionen med ska man göra vad som man vill, och annars kan man inte göra någonting alls. Mm. Man bullar liksom upp för att du och jag ska stå och försvara den religiösa judendomen. Mm. Och det finns liksom inte mycket. Nej, det är ju så. Nej, det är ja. Men det krävs, såg vi för, eller i alla fall, det såg jag för väldigt många år sedan alltså. Mm. Ja, och då måste man få upp folk på tå också i det här. Mm. De vanliga muslimhatarna, de har ju inga som helst problem med att sitta och spy ur sig. Ja, sin då. Ja, ska jag kalla det för intellektuella avföring, men motsvarande alltså. Mm. Ja. Och Hamas är ju en sån organisation som är mycket, mycket, mycket speciell alltså. Yfsat. Ja. Och ledningen där är bland de rikaste på planeten. Ja, helt makade. Så de bor där inte. De bor i Katar och grejer. Och miljarder. Ja. Jag vill säga, det verkar vara en schysst karriär och frihetskämpe. Inte Och den djupa staten sitter ju lite beskuren i handlingsfriheten, skulle man väl milt sagt kunna uttrycka det som. Alltså. Ja, det är helt otroligt alltså hur illa det går för den djupa staten nu. Och ja, när det blir val, om det blir val. Mm. Då är det slut alltså. Ja. Eller både jag, ja, det är slut för pastort, men då börjar ju fan det hela för alla oss andra. Mm, så ja. Man ska inte tro att det är färdigt bara för att de... Kan de starta krig så startar de krig. Det vet man naturligtvis om när man har planerat det här, givetvis. Mm. Ja. Kan man skjuta upp presidentvalet, kommer man göra det. Mm. Kommer man kunna påverka valprocesserna till exempel? Ja. Man kommer att göra vad man kan. Och det man alltså från den sida som motverkar den djupa staten. Mm. För det är väl ändå något man måste ge cred åt den här djupa staten. Och man kan väl säga som så här. De vet vad de vill och de går in 100%. Ja. Det är skillnad på en jävligt många andra på den här planeten. Ja. Så kan man säga. Det ligger en väldigt avgörande skillnad. De är klara över vad de vill och här i år så går de på det. De flesta människor är inte klara över någonting. De bara flyter runt på det här. Påpassligt nog har en demokratisk domare i Connecticut sagt då att han kunde se att det förekommit valfusk från demokraternas sida vid förra presidentvalet. Och inte bara det, jag läste, men det var tydligen något borgmästarval nu i USA. Någonstans. Och det underkände domaren rätt då på grund av valfusk.
Mm. Vad det är du ruppa. Mm. Mm. Tänk alltså. Och det här kommer ju liksom utgöra ett prejudikat då för ja, exakt. All annan valfuskverksamhet som man mm. påstår har försigkommit. Ja, det går liksom inte att vifta bort det då längre. Nej. Och det är alltså ingen ja, ingen republikansk men demokratisk domare alltså. En demokratdomare. Det kommer nu. Ja. Nästan som det krattat för någonting som ska komma inom kort. Ja, men lite så va. Mm. Och då har ju den djupa staten sina inhemska proselyter också då naturligtvis i form av Antifa och BLM och ja, AFA här då. Och... Ja, extremism och olika. Ja. De fan av, alltså ja, man kan väl säga att de samlar ju gärna ihop fanatikerna. Mm, precis och fanatism alltså. Är ju jävla elände och det spelar ingen roll vad du fanatiskt om. Fanatiker är ju fanatiska människor. Så att Hamas-trogna och Israel-trogna hamnar mot varandra, det är ju liksom, det är helt givet att det blir så liksom. Ja, det är därför de två grupperna är skapade. Ja, exakt. För att hamna mot varandra. Det finns ingen annan orsak. Nej. De är skapade enbart för att bråka med varandra. Ja, exakt alltså. Mm. Och kan man få det här till att bli då... sociala oroligheter på bredare front, då tackar man ju för det liksom. Det gör man. Ja. Och folk kommer ju inte koncentreras på annat än det då. Naturligtvis. Nej. Men vad fan om du har ett banditgäng så spränger de knutarna och tänder eld på saker och hos oss och då funderar du inte mycket annat än just då. Nej, och det är klart att det kommer bli sabotage då mot kritisk infrastruktur också. Ja. Så hade jag gjort i alla fall när jag var typ av dotter. Ja, vi är ju väldigt vana här i det här landet med att de här ofredssituationerna, de uppstår alltid på ett behagligt tv-avstånd härifrån alltså. Ja, är det. Tror du det kan vara så att vi måste ha vår beskärda dörr? Tyvärr tror jag det. Jag tror det också faktiskt. Ja. Jag har väldigt svårt att värja mig från den tanken. Ja. Jag önskar att det inte var det. Det hade varit underbart om man slapp. Men... Tyvärr, nej, jag tror inte det. Alltså det, ja. Det är det där med egen upplevelse. Det är fan det mest effektiva. Ja, det är ju det alltså. Väldigt speciellt det här nu. Mm. Och eftersom vi vet om de här sakerna och sitter och berättar dem så kan ju i alla fall några stycken ta det lite lugnt och hjälpa till med att sprida det här lugnet genom att förklara vad det är för någonting vi ser framför näsan. Det är väl lite av själva syftet med det vi håller på med. Mm. Ja. Och om inte befolkningen vaknar i tillräcklig omfattning, ja, då sitter vi där vi sitter alltså. Mm. Men, och det är samma de här som anför då att när det är kört vilket som Trump är lika kass som de andra och samma. Men om det är på det sättet så är det kört vilket så. Mm. Ja. Faktiskt. Ja. Då kan man ju antingen gå och oroa sig att det är verkligen kört eller så kan man ju fan oroa sig att det är kört. Ja. Det är ett fritt våld. Det kommer ju att bli upprensningsaktioner. Ja, storskaliga alltså. Ja, det måste det. Mm. Faktiskt. Och när de är klara kommer det lugna ner sig betydligt. Men så länge de där människorna finns med någon form av handlingsfrihet kvar så... Men den handlingsfriheten är ju hyfsat begränsad redan nu ja. I de här tekniska tiderna. Men de har telefon allihop och de har haft det länge. Det är svinsvårt att hålla koll på vad de har. Nej. Det är så. Mm. Ja, det är underbart egentligen att få uppleva det här. Det måste man säga. Jag klagar fan inte ihjäl mig. Ja. Ja. Faktiskt. Och undrar många sådana här milisgubbar som har importerats till det här landet.
Nej, det orkar man knappt tänka på. Nej, det gör man fan inte. Men det är fler än två i alla fall. Mm. Och man kan också säga, har de ställt till någonting eller har de haft en länge? Om det var de nog har ställt till. Ja, vi har haft det. Bilbränder, vi har haft den det ena, den det andra. Vi har haft en våldtäktsvåg, vi har det. Men i sammanhanget så är ju det rätt lindrigt alltså. Ja, så far så. Man kan väl säga att det som den här befolkningen har fått ut och hit, det står inte i proportion till vad de har varit med om. Åstadkomma. Jaha. Karma är karma och det är svenska folk. Men Lundelivsporslinet, han har tjänat pengar. Och det är klart, och jag såg någonstans nu att nu var det riksrättsförfarande fastställt här. Och, Jo, den nya talmannen var jävla tydlig med vad han tyckte att här ska vi nog ha en riksrätt. Och det står i konstitutionen, va? Rätt upp och ner. Har presidenten tagit muter så ska han väck. Det står i konstitutionen, muter och vad heter det? Högmålsbrott eller vad? Ja, och i Mellanöstern så går det ju så där med krigsstartningsförsöken i alla fall. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju som vi har sagt här nu. Alltså, de Israeltrogna och Hamas, alltså, det är de spelmotorerna man har då och förfoga över. Och sen väver man ihop det här då via religionen. Som vi har sagt för länge sedan, så sa vi liksom att Recep Tayyip Erdogan skulle ha någon form av enande funktion för den muslimska världen i den meningen när det gällde det mera religiöst anpassade sidan. Och så tror vi nog att den här härföraren när det gäller de religiösa dygderna heter Ramzan Kadyrov. Så kan det nog bli. Ja. Mm. Han som tyckte tre skott i luften och ett i huvudet. Det får slut på oroligheterna. Och det kan man inte säga emot. Det kan man tycka vad man vill om ordvalet. Men det går inte säga emot att det faktiskt är det som man gör. Men sen, det var lite intressant. Jag har pratat om Pakistan innan. För de har ju ändå kärnvapen. Det visar sig att Pakistan står jävligt nära Turkiet där. Det är till och med som så att de har något halvlöfte med dem att behövs det kärnvapen för Turkiet så skulle det kanske Pakistan kunna ställa. Tänka sig att ställa upp. Men ser man på. Konstigt alltså. Och USA verkar väl mer eller mindre ge upp Ukraina nu. Nå på tid. Faktiskt. Ja, och det går inte så bra för läkemedelsindustrin heller. Ja, tråkig historia. Ja. Nej, det kommer ju mycket om det här vaccinet nu också. Ja. Och biverkningar och sånt, det var dräll och sånt. Ja, konstigt alltså. Ja. Men jag tycker vi gör som vanligt. Vi lägger inga neurologiska aspekter på det här. Men man kan bara konstatera att det kommer bli efterspel av. Det blir rättsliga påföljder i den delen. Var så säker alltså. Så är det. Och en sån här härlig fredag. Så uppstår ett slukhål på E4 norr om Stockholm med riktning mot Arlanda. Och stora. Spänningshöjande. Det är också någonting som jag fanns igen. Fan, jag är närmare 60 år och jag har aldrig hört så mycket om slutkål. Det är plötsligt så har vi slutkål lite här och det. Det här året. Så det kan bli. Stora skred på västkusten. Leda om vatten under jorden är ju det som gör det där. Jorden flyter iväg någonstans. Vatten har ju en tendens att ta med sig material där vi får fram. Ja, jag har sett i någon liten vattenström någon gång sådär. Så ja, speciellt alltså.
Och den här Bankman-Frieds, han, den här kryptobörsen där. Mm. Han har ju två föräldrar då, som de flesta människor säger. De heter Barbara och Josef. Och med olika namn då, alltså Bankman och Fried. Mm. Nej, men professorer är de också. Mm, på Stanford. Och de har varit, ja. Tror du att det här är en del i folkbildningsprojektet? Ja. Oh. Mm. Ja. Ska vi chansa lite på att han kommer nog gå loss alltså? Ja, till slut så går han nog hyfsad jävla loss på det här. Mm, mm. Och kanske är det just för att belysa att det här systemet är faktiskt inte till för alla. Och det är framförallt inte ett system som är lika för alla. Nej. Det är svårt, att missa att det är så om man tittar på det här. Mm. Så ja. Ja. Då får man väl säga att det är väl opinionsbildningen som är tänkt då. Ja. Som det blir resultatet. Mm. Och är det så så kan man också konstatera att det är knappast djupa staten som inte bakom det. Och nu har... Nej, precis. Det är knappast djupa staten som ligger bakom det där. Nej. För första gången i historien så har USA fått en kvinnlig chef för flottan då. Mm. Ingen transvariant här nu alltså, utan en vanlig kvinna alltså. Mm. Är det något inlägg som är efter Bankman-Fried? För det har inget inlägg om man kvinnlig. Jo, det står en glad kvinna i uniform där, ser ut som en vanlig glad kvinna liksom. Efter Bankman-Fried här på din tidslinje så har jag... Då får du upp. Nej, det kommer... Nej. Jävla konstigt. Jaha, vi har olika upplagor av min egen tidslinje. Alltså. Ja, okay. Ja, det är inte första gången som det, ja, du ser inlägg som inte jag ser. Jaha. Ja, ja. Jag ser uppdaterat här med nu ska vi se, Bankman-Fried. Nej, efter Bankman-Fried så fick Svenska Dagbladet Wagner tillbaka i krig. Jaha, ja, ja. Men nu i alla fall amiralen Lisa Franchetti utsedd. Men är det ett inlägg du har delat alltså? Nej, det är Urban Medin som jag har godkänt. Du är taggad, nej, i det också. Ja, ja, det är säkert på min sida, men på din sida så är det. Mm. Ja, det kan, hur som helst en riktig då i alla fall. Mm. De där båtarna, de är mycket speciella tycker jag alltid. Ja, jo, jag vet att du gillar båtar. Ja. Speciellt med stora kanoner på. Mm. Med alla våra små hobbies. Och man har undertecknat ett AI-avtal också. Nu. Mm. Och massa länder har kommit överens om hur man ska förhålla sig till det här med AI och så vidare. Mm. Konstigt det där. Nu gick jag in på min sida, nu ser jag inte. Jaha. Mm. Lisa kanske. Men den här med, så har jag en från Leon här, där är du med också. Ja, jag har den här också. Kryptokungen döms och AI-avtal undertecknat. Mm. AI-avtal, ja. Konstigt. Det läste jag igår ju. Det var ju han, den engelska premiärministern. Mm. Han hade ju dratt igång något stort AI-möte där. Ja. Mm. Just det. Han har samlat allt och alla. Mm. Konstigt. Och i svenskan börjar man då kratta manegen för att det är förlust på gång i Ukraina. Ja. Och det handlar om att när Wagnergruppen börjar återuppstå här alltså. Och det här måste ju resa frågan ganska omgående. Varför har man inte enbart legoknäktar då? Ja. Varför har man inte det? Ja, givet, det är retoriskt naturligtvis. Men det är därför att då kommer någon annan med en större check alltså. Det är därför. Ja. Mycket enkelt alltså. Så. Mm. Ja. Men då reser ju det frågan, vad fan ska vi ha sådana för överhuvudtaget? De är ju helt opolitiska i Europa. Mm. Det är ju det. Ja, det är ju det. Ja.
Ja, men ska vi verkligen ha människor som är vapenkunniga och villiga och ha ihjäl andra som säljer sig till högstbjudande? Är det bra? Det är en bra idé. Ja. Mm. Det... Och sen blir de som betalar för kalaset och de i bakända, de blir aldrig någonsin ens, har aldrig blivit, men kommer att bli. Mm. Så är det ju. Det finns nog rätt mycket diplomatkorrespondens, tror jag, som handlar om stöd till olika milisgrupper och genom såna här NGOs eller kanske humanitära hjälporganisationer. Det känns som att det är hela jävla modus operandit hela tiden. Ja, hyfsat central. Ja, runt den ja. Verksamheten, mm. Faktiskt. Ja. Wagnergruppen, ja, de är i Afrika också. Mm. De är säkert på andra ställen också som inte vet. Jag tror också. Jag tror inte de, men jag tror i den meningen så tror jag de talar inte om det på riktigt på det sättet. Nej, det är inte. Men nu blev ju hela världen medvetna om förekomsten av Wagnergruppen. Mm. Mm. Ja, det var nog inte så många som missade att de fanns. Nej, att det finns såna här legoknäckt identiteter. Mm. Ja, kan det vara meningen kanske? Skulle det kunna vara. Man kan i alla fall konstatera att det blev resultatet. Då var det inte meningen, så det var ju dåligt planerat då. Ja, precis. Japanska premiärministern beklagar att Ryska federationens beslut om att dra tillbaka ratificeringen av fördraget om omfattande kärnvapenprovsförbud. Okej, jag går in på min sida och ser det inlägget också. Jag ser det inte på din sida. Nej. Det är Urban igen som har det. Ja. Hur är det där med Japan och kärnvapen? Mm. Finns det en his... Ja. Han sa så här, han lovade också att han som premiärminister för Hiroshima skulle göra allt för att mänskligheten inte skulle kunna komma till en värld utan kärnvapen. Jaha, nu måste du... Han lovade också att han som premiärminister från Hiroshima skulle göra allt för att mänskligheten skulle komma till en värld utan kärnvapen. Så ska det vara. Mm. Han vill ha en kärnvapen för det där. Ja. Mm. Och det vill jag med. Ja, jag tror det verkar ju fruktansvärt onödig grej alltså. Ja, jag är helt övertygad om att en absolut majoritet av befolkningen på den här planeten ser gärna att det inte finns några kärnvapen. Nej, det verkar meningslöst alltså. Ja, ja. Mm. Och inte ens militär tycker det är någon bra grej. Nej. De har ingen användning för det. Nej. Vad fan finns de för då? Ja, vad kan det vara? Ja. Kan det vara skräcken? Blir det krig? Mm. Varför skulle det bli krig? Ja. Skulle det bli det? Ja. Det är väl upp till oss? Ja, det är ju det. Jag menar inte dig och mig så precis, men det är upp till oss. Mm. Alla. De enskilda individer. Ja. Hasse Hermansson tycker det säger mer om Japans hållning, vilket är märkligt. Historien har plötsligt glömts. Jag undrar om det är så, ja. Nej. Jag tror han... ja, så han det är liksom en aptitretare han lägger ut här. Så de flesta vet ju det här med Hiroshima och Nagasaki. De vet det här med kejsaren. De vet vad militären sa tidigare. Och så vidare sådär. Vilken roll som Hiroshima och Nagasaki spelade för möjligheten att etablera det kalla kriget. Mm. Hyfsat grundläggande får man lov att säga. Ja, man får säga det, va? Ja, det får man. Ja. Och sen ska man inte glömma då att det har hänt en hel del i Japan de sista åren. Du hade ju till exempel ett mord på han Abe där, va? Mm. Ja. Sen är det, ja. Det har hänt saker där med lite personalomflyttning. Mm. Precis, ja. Mm. Ja. Ja, vi skojar till det lite och pratar Calcutta. Ja, det är ju alltid roligt.
Kan det handla om knappt? Ja. De drar linje på kommunhusets fönsterbläck nämligen. Ja, jag läste den artikeln i natt. Man bara, ja. Vad fan ska man säga? Och jag vet inte. Johnny Walker hörde inte av sig i alla fall i den här artikeln. Men annars har han varit i farten. För det har varit full fart på bilarna nu. De skiter ju höger fan i det där personalen. De kör ändå liksom. Ja, och Johnny Walker, han kan inte göra någonting. Han kan bara säga saker. Mm. Ja, undrar varför det är så. Jag vet inte, jag får grunda över helgen. Ja, faktiskt, Conny. Faktiskt, det är så. Precis är det så. Mm. Men sen är det lite roligt ändå att den här artikeln här om missbrukarna och alkoholisterna. Sen har de en liten park där de tillåta att de får sitta och dricka sina öl då, som är starkare än 3,5. Klart de inte får dra linje, för det är olagligt. men det är lite lustigt att de låg den precis vid kommunal. Ja, men det är en slänt ner mot vattnet där ju. Sådär, så att det är på andra sidan utloppet på Selångersån. Alltså det är där som man ska sätta kameror och filma hela då, sidan upp då på Norra berget då. Det ligger ju en dal då, sådär, Södra berget och Norra berget sådär. Och det här är ju sidan upp där. Där härjar personer som visar hela härligheten och drar linor på fönsterbläcket och sådär alltså. Kissar och bajsar utan att skylla sig. Det är fan knappt en vågar åka upp dit och hälsa. Sundsvalls kommuns personal vistas inte längre i Norrmalmsparken utanför kommunhuset. Och det är vad man skulle kunna kalla för kraftigt fortifierat alltså. Där kliver man liksom inte in på det kommunhuset utan att så att säga ha rätt många passernycklar och sådär. Det är svårt att smyga in där. Det kan man säga alltså. Ja. Och det är bra. Beslutet om att tillåta alkoholdrickande för att samla stadens missbrukare på en och samma plats har lett till för mycket tok, säger visionsfackordförande Robin Fångsjö alltså. Nu följer de kaoset från fönstret istället liksom. Det är inte så att det är de på utsidan som följer kaoset innanför fönstret då. I spritparken som den nu kallas samlas istället nakna personer som gör sina behov framför kontorsfönstren och som öppet injicerar droger, vilket Sundsvalls Tidning och SVT tidigare rapporterat om. Jag menar, det är ju rätt så, vad kan man säga? Det låter som en jävla krigszon. Ja, det är ingen hejd på dumheterna. Nej, för fan. Hur många sprutnarkomaner kan de ens ha i Sundsvall? Det finns säkert någon. Ja, men alltså. Men så skulle alla de sitta i parken och skjuta då? Ja. Och springa runt nakna i Sundsvall. Och det gör du kanske runt midsommar. Ja. Någon halv vecka eller så. Men nej, nu är det ett par decimeter snö. Så jag vet inte fan alltså. Har ni fått snö redan? Vet du? Ja, vi har haft. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Jag kan säga så här då, Robin Fångsjö säger så här. Jag kan säga så här, det är personal som har sagt att de har sett folk dra line på fönsterbläcket på plan 1. Ja. Och han fortsätter då. Personalen tycker att det är fruktansvärt. De har fått se både det ena och det andra. De här personerna har inte någon pejl på om de går och sätter sig bakom en buske. De visar hela härligheten och gör sina behov framför de som sitter och jobbar. Om man ger fan i och tittar, hur ska det vara? Ja. Det är klart att det inte är trevligt med folk som är så, men jag vet. Ja. Ja, nu tycker facket trycker på för att alkoholtillståndet i parken ska dras in. Vadå alkoholtillståndet? Ja, det kommer ju här på slutet, vet du. Det är ju en polis, ja, det är... Föreslog
uppsamlingsplats för att göra något åt det öppna missbruket. Mm. Ja. Men polisen säger så här, jag har full respekt för att det finns människor som upplyser störda. Men det antalet är betydligt värre än om det varit i centrala Sundsvall. Från polisens sida har det blivit lättare att se nya missbrukare, identifiera dem och informera socialtjänsten när alla är på samma ställe. Ja. Att parken skulle vara en frizon som vissa medier rapporterar om vände han sig kraftigt emot polisen. Alltså. Det är ett mindre lämpligt vokabulär. Den enda skillnaden är att man får dricka alkohol över 3,5%. Det är banne med ingen frizon. Mm. Den där Henrik Blusi, han är ju lite på tapeten i olika sammanhang. Alla talar inte helt väl om honom nu. Det är så. Det finns ingen människa som alla talar helt väl. Nej. Jag vet inte. Det är lite speciellt. Det är hyfsat jävla speciellt. Ja. Det kan man säga. Sundsvall verkar vara central på något sätt i folkbildningen för den här landet. Ja. Och man kan också konstatera den här artikeln är alltså det är inte Sundsvalls tidning utan det är Aftonbladet. Så ingen ska missa det alltså. En riktig slaskad artikel. Ja. Konstigt alltså. Och Israel och Kuba höll upp sig, men Israel och USA ville inte då gå med på den här resolutionen om att häva USAs handels- och ekonomiska blockad av Kuba. Nu är det på något inlägg som inte du går dela. Det verkar inte så, du får inte upp Urban Medins inlägg. Nej, jag får bara upp dina inlägg, inga som indelar. Nej. Du har godkänt dem. Inte just nu i alla fall. Det kommer och går också. Men det är lite konstigt det där. Med din sida har alltid varit så här. Fan, ibland får man noteringar om att du har gjort något. Och ofta får man det. Jag har hiskligt mycket aktivitet i kommentatorsfälten. Och så här, gillar såna grejer på nästan alla artiklar. När jag tittar på dem samlat. Så här, men det är inte samma siffror. På artiklarna. Nej, det kan ju vara en 10-potens som skiljer alltså. Ja, det är det faktiskt. Det kanske är sådana tider, jag vet inte. Det verkar ju vara det. Helt enkelt. Det verkar vara sådana tider. Ja, 76% av de republikanska väljarna tycker att det räcker nu med sådana här primärvalsfasoner. Ja. De tycker helt enkelt att när det är Donald vi ska ha. Vi kan spara energin. Ja. Och lägga det på något bättre. Ja. Och jag säger inte emot dem. Nej. Man kan väl säga att optiken har väl gjort sitt där borta. Ja. Och sen så var det något konstigt där med. Ja. Han sa ju något om. Ja, det var liksom bråttom på något vis. Det var väldigt, väldigt lång tid det här med ett år. Ja, det var en lång tid. Ja, vi får se. Men visst, valet 2024 skulle ju kunna, vad vet jag, tidigare läggas. Skulle du kunna göra kanske? Under rätt omständigheter. Ja, men framkommer det valfusk, så vad hamnar man då? Om det läggs fram ovedersägliga bevis på att det har varit på tekniska, det går inte för mig. Var hamnar vi då? Ja, det kan ju vara så att då, valåret är ju, ska ju vara då, så att säga, 24. Men dit är det ju inte så långt. Det är det inte. Nej. Nej. Det är mindre än 60 dagar kvar. Det där är ju märkligt. Ja. Ja. Det där skulle kunna bli något av det. För jag menar, nu blir den här impeachment-historien mera påtaglig, alltså den krigsrättshistorien. Och jag vet det fan alltså. Det börjar dra ihop sig. Ja. Det börjar det verkligen göra. Ja. Absolut. Det är 60 dagar kvar, alltså mindre än 60 dagar kvar till valåret.
Och det är ju i sig en anmärkningsvärd tillställning. Och det är klart att det är en anmärkningsvärd tillställning när presidenten har begått högmålsbrott och förräderi mot landet. Alltså. Vad fan, det är ganska exakt. Det är ett år kvar till det amerikanska valet. Femte. Femte november. Ett år och två dagar. Ja, vi får se hur det går med tidsaxlarna fram till det. För att det blir ett val där borta, det tror jag faktiskt det blir. Och det kommer också att bli ett snabbt val och det kommer att bli omöjligt. Men man kan väl säga så här då. När det inte är ett år kvar till valet så är det också en tidsgräns. Det är också en tidsgräns då. Och ska man vara riktigt ärlig så känns det ju inte som att de riktigt vassa eller höga valörerna på trumfkorten spelas ut alldeles för tidigt. Och när man ska grotta i det där, då bör man ju så att säga kunna den amerikanska konstitutionen på sina fem. Ja, men jag menar, det finns ju rader med olika alltså juridiska möjligheter här också. Helt säkert, som inte vi känner till. Helt säkert är det så. Absolut. Och med avseende på hur anmärkningsvärd situationen är med den sittande residenten och hans entourage. Så ändå känns det någonstans som att the founding fathers där på något vis har tänkt till ordentligt. Håller konstitutionen eller inte är väl frågan då? Det är den enda frågan. Och säga att man kan den helt utan till, det är ju liksom att överdriva kraftigt alltså. Ja, det är det, helt klart. Man kan också säga, vad är ett land utan en konstitution? Om konstitutionen inte håller, då är det inte mycket ett land. Nej, det är så. Och om man inte ens har någon konstitution, då är det inget land egentligen, som jag säger det. Nej, det är ju så. Ja, det är rent tekniskt så kan vi kalla det för ett land. Men man kan säga som så att konstitutionen är kontraktet mellan befolkningen och de folkvalda gällande den lagstiftande, dömande och verkställande makten. Så kan man uttrycka saken. Vi hänger ju inte i luften. Vi är ju liksom någon sån här färgglad clown som man viftar med för små barn. Ja, alltså jättekonstigt. Ja. Du insjuknade familjen då i Söderhamn som ringde SOS tre gånger innan de fick sjukhusvård. Och en död dotter där. Och två gånger så åkte alltså ambulansen därifrån. Man måste tyckte att det där var någonting man inte skulle ta i. Ja, eller så tog de det som det stod där, att de tyckte det var en vanlig magsjuka. Kanske han inte är som ambulanspersonal. Det kan jag inte göra. Nej, men jag vet inte. Det är väl kanske inte det första man tror när man kommer till någon att de är fint. Nej, det kan ju vara så att säga oskicklighet i tjänsten. Jag vet inte, det är bara jättekonstigt. Alltså. Det är jävla konstigt. För det har också stått då i media att det finns ingen hotbild på familjen. Så. Nej. Sådana det är. Jävla konstigt. Och en jävla massa kemister där och reder det där. En helvetes massa kemister som var inblandade också. Att det där är en jättekonstig snart. Jag tror inte det är det där. Nej, det är det inte. Men jag tror det kommer komma fram att det finns någon form av stridsmedel inblandat. Biologiska mål. Det är väl inte omöjligt att det ska luta dit. Nej. Faktiskt. Ja.
hög ränta kan leda till nästa finanskris, tycker en miljardär här. Och det tror jag. Ja, jag vet inte. Det här med... Att det delar intellektuellt stendöd, han måste vara amerikan. Ja. Och som sagt, vi har ett massivt räntekostnadsproblem i det här landet som enligt mig kommer leda till nästa finanskris, uppgav han på onsdag, den här Gunn Lars. Han är ju ja. Geni. Ja, måste man ju säga. Ja. Ja. Vilken är att säga ja om honom faktiskt. Nej. Det, ja. Faktiskt. Ja, men det går inte så här emot. Han är väl, så är det ju. Mm. Det går inte så här emot liksom. Mm. Men frågan är, vad kommer det här massiva räntekostnadsproblemet se ut då? Ja. Kan det bero på tillväxtkrav? Ja, det skulle kunna göra det faktiskt. Skulle kunna göra det, men om det hade gjort det så tycker man då borde den här miljardären talat om det, men det gör han inte. Han gör ju inte det. Men han får sitta och uttala sig i tidningarna i alla fall. Ja. Vilket syfte då, tror jag. Ja, det är i alla fall inte att tala om hur systemet fungerar. Nej, uppenbarligen inte, för det gör han inte. Det är bara att konstatera. Det är bara att konstatera det helt enkelt, ja. Precis. Och det kan man också se då som... Hur det är. När man förstår sånt här så kan man ju plocka ner en sån här gubbe någonting. Mm. I argumentationen. Ja. Det finns ingenting att diskutera om ens. Nej. Och som sagt, poddprofilen Judar äger allt, du om ber om ursäkt här. Och ja, vad ska man säga? Det här med de här begreppen. Vad är det för någonting? Ja. Vad innehåller det för någonting? Alltså? Mm. Det är ju det etiska ledarna. Ja. Och ja. Men sen sagt. De avslutar ju så här, och jag kommenterar det också. De har ju sagt så här tidigare då. Vi förstår att vi kan ha stött på en fördom om judisk makt och inflytande. Men då blir ju frågan så här, finns det ingen judisk makt och inflytande? Och om det finns det, kan man prata om det då? Eller får man den här antisemitism-etiketten på sig med en gång? Och sen kan man ta det ännu djupare då. Vad fan är ens en jude? Är det någon som tror på en religion eller är det någonting annat? Ja, men jag kan säga, om du inte tror på judendomen så ska du fan inte springa någon till kalla dig. Nej, men det kan man ju tycka verkar rimligt. Vilken jävla version som helst av judendomen godkänner jag. Sådär. Men om du inte, alltså judiska ateister, lägg av! Det är så jävla dumt som man svimmar ju. Ja. Och för att inte man ska hålla på att bryta de här begreppen då som vi har gjort. Inte vet jag hur många gånger. Men alltså, ja, kanske det. Kanske det. Ja. Då kommer de här stigmatiseringsbegreppen direkt alltså. Mm. Eller anglosionister hävdar Kent Werne är ett kodord. För judar. Ja. Som vi inte vet riktigt ens vad fan det är. Men att det är människor av något slag. Ja. Det finns nog trots att det är människor, judar och beteenden. Nej, det tror jag inte, även om jag har uttryckt någon gång att jag är så jävla trött på medelmåttiga judar. Ja. Som håller på med ekonomisk ligabildning liksom. Mm. Medelmåttiga, man kan säga så här, de är och det är jävligt snällt sagt, ska jag säga. Att det är medelmåttigt alltså, för det är ta mig fan inte ens det är precis som Kåne säger, det är inte ens medelmåttigt att kalla sig för jude om man inte är religiös liksom. Nej. Nu rör vi oss i negativa siffror territorium. Ja. Det är så jävla ihåligt så att det liknar ingenting. Men och, det är som jag skulle springa runt och säga att jag är muslim, jag tror fan inte på islam. Men muslim är jag. Ja. Va? Ja, det är så jävla järnligt. Ja, otroligt faktiskt. Och den där skiten har gått klart sedan 1900-talet. Ja. Och hur kommer det sig? Om jag tittar på mig själv, det kommer så att jag la ingen tid och energi på det här. Så fort jag gjorde det så tog det fan till 10 minuter och fattade att det här är ju helt rubba. På riktigt. De låtsas ju inte ens vara rubbade. Nej. Mm. Och vilket jävla liv det blev då med den här filmen. Oj, jävlar. Och där måste man ju ställa sig frågan, den här som spelade in den här filmen eller tyckte vi skulle, att jag skulle göra den då sådär. Mm.
Men han visste ju inte vad han skulle säga sådär. Men, mm. Han tog han den där. Han blev nog glad när han hörde vad du sa. Han tänkte inte riktigt på den. Nej, han gjorde inte det. Han fattade han fattade liksom aldrig vad det var jag sa. Nej. Och det, det gjorde ju de flesta då när de såg det här inte heller. Så det var inte mer med det. Men konstigt nog visade sig då att den här filmen nu, den handlar precis om det här. Ja. Det är ungefär samma anledning som jag kunde säga tidigt till Conny. Conny, det blir du och jag som ska försvara de religiösa judarna. Och en annan sak med den här filmen, den var nog inte gjord för att lända dig någon heder. Nej, det var ju inte det. Nu, nu så är dryga 10 år senare. Så... Ja, ah, titta, det var ju så ändå. Liksom. Ja. Ah. Var det, det var opraktiskt att ligga 100 år, men 10 år kan man ligga framför. För det pallar man. Ja, det pallar man. Men 100 år är nog sitt. Det är svårare alltså. Ja, rent praktiskt alltså. Det bara är så. Jaha, och afrikansk svinpest på vildsvin i Fagersta förbjudet att vistas i skogarna. Och ja, vad sa de? Kärnområdet. Ja, nu när de här vilda onda svinen då springer omkring norr om Dalälven också. Så står det väl inte på för en dess att ja, man obducerar ett sånt här svin. Och vet ni, om man använder den här PCR-metoden då. Så vill man hitta svinpest så hittar man svinpest. Punkt slut. Ja, liksom. Vill man hitta AIDS och grisarna så hittar man det också. Det är bara cykla på med den här PCR-testen. Ja, men lite så. Ja. Mm, det där är lite udda. Faktiskt. Ja. Man kan ju konstatera också att de har gjort en del mineralfyndigheter i området. Men det behöver inte ha något. Men om man ska ha rörlighetsbegränsningar överlag så ja, då är det som det är. Då är det Danny M har gjort en gangstervärld. Har du hört den? Nej, det har jag inte gjort. Han faktiskt ja. Han är, det tror jag säkert. Jag ska lyssna på det sen. Bra Danny M, säger jag. Det är, yngre människor har ju lite svårare att ta till sig det här tugget som vi håller oss med. Ja, det går inte riktigt. Så är det. Sådär alltså. Så är det. Vi får förlita oss på ringa på vattnet. Det är ja, så är det. Och det verkar ju fungera bra, tycker jag. Det gör det. Det är organiskt. Danny M har gjort massa bra. Ja. Så är det ju. Och det var på tisdagskvällen i Norrköpings tidningar här alltså. Och de ville avslöja misstänkt pedofil. Ledde fram till knarkgömma. Och då ska man ju kanske ta upp då i det här att under fredagen här så avgår kommunledningen i Norrköping till delar i alla fall. Ja. Och det är världens jävla cirkus. Samtidigt som det här ja, historien med Marviken börjar växa till någonting som knappt går att överblicka. Alltså, och det är something is brewing i Norrköping. Ja, something is brewing. Ja, Vikbolandet överhuvudtaget är ju liksom en... Ja. Det har... gamla klassiska marker i den djupa staten som har. Ja, kan man säga. Det kan man säga. Där finns de större ekarna helt enkelt. En och annan stjärnoxe också. Ja. Så där ja. Och ja. Men sen tyckte jag den här misstänkta pedofilen då som ledde till knarkarna. Då är de tydligen ute och ska träffa ett pedo där de har kontakt med. Och han blir ju såklart inte så nöjd och drar därifrån. Och sen skickar han alltså en bil på något vapen till dem. Så någon tar som ett hot naturligtvis. Och jag menar, kom igen, seriöst nu. Om du dels är pedo och jagar småbryta. Och sen har knark för 100 miljoner hemma. Ja. Är det läge att skicka? Alltså jag säger inte att det inte är så. Det kan inte jag veta. Men jag måste säga att det där verkar tunt. De historia. Ja, kan man säga. Ja, men nej, jag tycker han Samuel Salabim Helgeson här.
Han får ofta till det här, tycker jag. Skumt att man jagar småpojkar på nätet i pedosyfte när man sitter på knarkish för 100 millar. Det verkar som att någon har en räv bakom örat. Det kan vara en räv. Ja, jag skulle vilja ha en sån här rävmössa. Ja, alltså, fan, jag fick en sån Davy Crockett-mössa fast med rävsvans istället. Ja. Ja, jag skulle ha en rävmössa, ja, som sagt. Mm. Kanske med rävsvans topp liksom, så ja, alltså, så ja. En rävboa. Ja, vi får se. Vi får se. Rävarna man mera bakom. Ja, men rävarna man mera bakom örat har, va? Var det inte så? Jo, precis, det var det. Mm. Nej, men jag håller med samma, det är ju nu väl så. Det är fan. Ja, det är en skum historia. Mm. Jag är inte helt säker på att han kanske var knarkpåverkad. Jag visste inte vad han gjorde. Han skickade ut bilden. Mm. Kanske. Han hade lillknark i kämma liksom. Mm. Jag kan ju säga så. Hade jag haft knark för 100 miljoner hemma så... Hade jag inte skickat bilder på vapen till någon? Nej, jag hade inte jagat småflickor på nätet. Jag hade gjort någonting för den här bilden var väck hemifrån. Man har hållit mig jävligt lugn och tyst. Ja. Ja. Ja, det är speciellt alltså. Och sen är det ju kopplingen då med peddo och knark. Mm. Ja, ska vi slå vad om att det blir en räv? Nej. Jag tycker inte om att förlora vad. Ja. Dessutom slog jag aldrig mål. Ja, och inte nog med att det går åt helvete för Ukraina. Douglas McGregor påstår att Israel ägnar sig åt självförstörelse på Gazaremsan. Israel i sin nuvarande form och tappning är nog inget som ska vara kvar. Nej, det är nog inte det, nej. Vi vet ju trots allt vilka det var som konstruerade tullhuset. Och de tycker ju inte ens om de ortodoxa judarna. Nej, det gör de inte. Det var konstigt alltså. Ja. Och man tänker så här liksom... Med vetskap om vilka som tjänar på att publicera bilder på ortodoxa judar som gör dumma saker. Och äcklar sig. Äcklar sig, ja. Vilka det är. Med vetskap om det då, så kan man säga så här. Hur många har egentligen haft någon besvär av ortodoxa judar i något som helst sammanhang? Då frågar jag. Jag har aldrig haft det. Alltså jag var i Israel några gånger med båt i början. Början på 80-talet och man såg ju de där långrockarna och gick och så, men de hade några problem för min del. För det var mer alla andra som försökte blåsa in på pengar. Och det var inga långrockar som försökte något sånt. Nej. Konstigt, hörru. Ja, Trolltider, legenden om Bergatrollet i årets julkalender. Ja, det där är ju lite udda kan man säga. Tecken i tiden. Ja. Bergatrollet. Det är det redan. Genom tidernas populäraste ledet var de i alla fall. Adventskalendern. Den gick första gången 79. Gick i repris 85. Och nu kommer den igen då. Men i nyinspelning. Som handlar om legenden om Bergatrollet. Mm. Sånt fanns på Berga Örlåsskola. Okej. Okay. Ja. Det gjorde det faktiskt. Ser man. Märkligt. Och jag vet inte, man kan väl, jag delar den också. Igår jag skrev alltid i stil att ja, men här uppe igenom har det aldrig varit annat än Trolltid. Aldrig någonsin. Nej. Okay. Här har trollat, så vi har trollat hela världen. Här uppe. Sket länge. Ja. Mer än 400 år. Ja, vi får väl se alltså. Det är det vi får göra. Ja. Omfattande knarkbeslag som sagt i Norrköping och det går vilt till i parken i Sundsvall och ja. Och så. Men i Stockholm och Göteborg är det lugnt. Ja. Och Malmö.
Och Europa står inför en oöverskådlig bostadskris och folk kommer inte ha råd att köpa bostäder. Och, ja. Vem är det som äger problemet om folk inte har råd att köpa några bostäder? Är det de som äger fastigheterna kanske som har ett problem? De lär ju få problem, men har du grejer och lever på att sälja, det är ju ingen köper det. Om du har det är inte skitsvårt. Ja, nej, det är inte så svårt faktiskt. Mm. Ja. Men jag köper mig med varor som ingen köper. De köper sig jävla länge. Ja. Och Vladimir Putin har undertecknat en lag som eliminerar kravet på att informera Europarådets generalsekreterare om införandet eller upphörandet av krigslagar och nödsituationer. Ja, ändringar har gjorts i lagen om nödläge och om krigslagar. Det låter väl passande i tiden, tycker du inte det? Det gör det. Ja. Det ligger i tiden som du säger. Det gör ju det alltså. Det ska passa i tid. Ja. Och kärnvapenprover får de göra nu också. Mm. Ja. Tänka sig. Ja, faktiskt. Jag tror jag sagt det någon gång att hela det här jävla kittet då det ska leda fram till ett hot om globalt kärnvapen. Ja. Det kommer att göra. Det är bara en fråga om Och jag hoppas, det var trevligt om vi slapp det, men jag tror inte vi gör det. Så det, då blir det bara en fråga om hur lång tid kan vi tänka stå och hur ska vägen dit se. Och vi kan väl ta och sy ihop lite grann med det här som från 2013-07-13 som jag skrev och finns på bloggen av Skuld är det kommet. Och det är bara några rader sådär. Så eftersom pengar är bankkrediter med en kostnad av ränta under omloppstiden så borde till och med en svensk politiker inse att detta blir allt mer uppenbart för människor när informationsrörligheten ökar och ekonomin är det som människor bryr sig om mest av allt. Att då som politiker komma dragandes med idéer om att skuldproblematik kan lösas med hjälp av mer krediter, alltså skulder, förefaller näst intill patologiskt betingat i någon form. Att människor som nu tror att boprisinflation är en tillgångsökning kommer förbli den tron får nog ses som hyfsat naivt ändå när stagflationen accelererar. Att detta bankernas bedrägeri mot människor och samhället medvetet låtits fortgå. Ja, det kan nog inte antas bli helt utan politiska konsekvenser. Nej, men så är det ju. Fortfarande. Ja, det är något inlägg igen som inte jag ser. Ja, det var en sån här delning, men det var ju ingenting du inte hade hört tusen gånger. Absolut. Det var ju väl ingenting sådär egentligen. Nej, inte så. Nej. Och nu kommer i alla fall den här båten som får alla börja misstänka nu för att vara del i en större planering. Ja. Ja, fast det var, jag såg någon kommentar igår redan där som tyckte det var lite långt. Alltså, och dra den kopplingen? Ja. Ja, men det kanske visar sig bara är i sådana tider när man ska hålla på att bygga sådär billiga båtar. Ja, här är en, ja. Det är en Daniel Axner. Allt behöver inte vara kopplat till djupa staten. Denna känns lite väl långsökt. Ja, men det befinner med det här det är att han får känna vad han vill. Jajamän, Olof. Ja. Absolut. Mm. Och han kan ha rätt. Ja, det kan han. Det säger ingenting om. Nej, visst. Jag har svårt att se att djupa staten inte skulle vara inblandad i världens största kryssningsbåtar. Skulle de ha missat det? Som dessutom har sitt ursprung från Norge, rederier, för säkerhets skull. Och byggs i Finland. Ja. Mm. Men det har ingenting med djupa staden. Nej, det kan Skandinavien kanske inte har så mycket. De har släppt den delen. Kanske. Mm. Jag kan inte säga sjöfart. Det är inte så mycket. Ja, men de vill ha liksom fair play liksom. De andra måste också få chansen att mygla lite och greja. Ja, nej, för mig är nog frågan mer liksom vad i helvete använder de här. Ja, men det så här vad du vill, men det är ju ganska bra ställe att studera mänskligt beteende på. För det också. Ja. Undrar om det finns en enda hytt utan kameror och mikrofoner. Det har jag mycket svårt att tro. Samma här. Det vore tjänstefel. Mer eller mindre, ja. Ja. Mm. Och vad som finns under vattenlinjen där är ju det orkar man ju inte ens tänka på en sån där. Ja, det behöver ju inte finnas något särskilt, men om man vill. Nej, men så. Ja. Faktiskt. Men som sagt, alltså. Då, det är, ja.
att det inte skulle, att djupa staten inte skulle vara inblandad. Jag har svårt att... Nu ska vi prata om en artikel som, det är första gången vi pratar utifrån en artikel i den här tidningen, eller den tidningen överhuvudtaget. Så kan jag säga, det handlar om hem och hyr. Ja, det är ingen vanlig källa, det är inte. Nej. Och det är ju något helt fantastiskt alltså. 3000 personer som är skrivna på en och samma lägenhet alltså. Och då kan man ju säga så här direkt, så är det ju så att det här kan inte gå till så här utan att det finns någon som samtycker till att det är så här alltså. Så är det går inte alltså. Sen man kan ju säga att det är ett jävla smidigt sätt att lösa bostadsbristen. Ja, precis alltså. Ja, och det är ryska gangsters då. Det är klart att det är ryska, kyrilliska bokstäver. De är kompisar med Vladimir Putin allihopa. Mm. Det hela ligan, va? Då bara. Mm. Ja, precis alltså. Ja. Ja, nej, vad ska man säga? 3000 människor på ett och samma, en och samma lägenhet. Undrar om i Sverige, som är känd för sin byråkrati. Där... Mm. Det verkar ha gått lite hål i den där demokratins trovärdighet. Ja. Ja, jag tycker det verkar udda faktiskt. Men det säger väl rätt mycket om hur samhället är beskaffat just nu. Tycker jag. Mm. Jaha, då kör vi igen då med Sundsvall, och då kommer Johnny Walker in i bilden här igen då. Äntligen har vi lite Johnny. Och den här jävla Johnny Walker alltså. Mm. Svarta rullstol. Ja, jag vet fan också. Mm. Och jag tycker i alla fall, jag kan inte är det så jävla svårt att fatta att alla är inblandade eftersom att kunna fortgå allt jämt fortgår alltså. Så lösningen på det här är ju inte att sätta ännu fler knarkare som skiter och injicerar heroin utan dra liner på utanför kommunfönstren, det hjälper inte. Även om det är så att säga i och för sig är, ja, vad ska vi säga, tankeväckande att någon gör något sånt liksom. Det finns en viss optik i att man faktiskt gör på det, för nu ska vi istället prata om insidan på kommunhuset alltså. Den som ni känner till från det här med Skifu och Peter Klemin och de här papperna man tappar bort och de här tipsen och så vidare. Och så glömde diarier för dem, men så kom man plötsligt ihåg den här, när det kom fram att andra hade dem där ändå liksom. Ja, det är alltså sparka ut hela skiten och sätta in extern nödförvaltning är vad som krävs där. Det finns ingenting annat alltså. Och det är nog inte bara det, det är sin den praktiken. Det uppenbart att även i Norrköping kan bli tal om sådana. Och till saken hör då att de båda städerna råkar vara grundade av, voilà, gamle Axel. Ja, sådär ja. Ja. Kommunledningen i Sundsvall har i alla fall gjort en utredning, men kan inte svara på hur länge bilfusket pågått eller hur mycket pengar det handlar om. Varför man inte kan svara på det är därför att man har fingrarna i alltså. Det är svårt att fånga ekonomin i det här, säger kommundirektör Jonas Walker då, Johnny Walker. Ja. SVT Västernorrlands uppgifter om fusket med kommunens bilar går långt tillbaka i tiden. Och då har kommundirektören svårt att bemöta. Alltså. Han fick sin nuvarande roll i februari 21, men är tydlig med hur det ska vara framåt. Alltså. Det är färdigåkt, säger han. Vi är otroligt måna om att få det här på rätt köl, säger han då. Och ungefär som alla misstänkta människor är fram mot den oberoende utredningen. Oklar storlek på svinnet alltså. Hur mycket pengar som har gått till annat än kommunal service och välfärd, det är oklart. Jonas Walker hoppas på att pågående utredning om bilanvändandet kan ge besked längre fram. Ja, hoppas på besked längre fram alltså. Jaha. Ja, man undrar ju. Vi hanterar ju skattemedel och våra pengar ska inte gå till att främja någons privatekonomi, säger han då. Ja, hur länge bilfusket pågått, det kan han alltså inte svara på. Ja. Men om nu de här pengarna inte går till att främja någons privatekonomi, du kanske inte ska ha räntebelastade krediter skapade av vilka marken. Vad tror du Johnny säger om det? Jag vet inte. Det finns uppgifter om att... Han ska inte säga något om det. Ja.
Ja, det finns uppgifter om att det har pågått väldigt länge och till att då att det är något som har etablerats under pandemin då. Jaha. Mm. Ja, jag vet inte jag. Mm. Och de anställda vi pratat med är upprörda över fusket och de menar pågått länge. Samtidigt understryker de att det är bra att kommunen tar itu med problemen, men de önskar att det hade gjorts långt tidigare. Mm. Ja. Snacka om tystnadskultur, säger Per Lindman om den. Ja, det kan man väl säga, va? Ja. Ja, så här illa är det nog inte i någon annan kommun. Ja, eller kanske inte, kanske. Nej. Ja. Vad ska jag säga då? Ja, det är ju liksom bara lite småfusk sådär, alltså. Jag vet ju han Nille där när de renoverar Brandbergen och formator och Haninge, alltså, och så. Då fick de inrätta en sån nationell kommunakut efter det, för det drog över budgeten med 4,5 miljard. Lätt, ja. Mm. Och han byggde ishall åt Mariestads kommun, va? Med spillvirke, ja. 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 Jaha, EUs utlovade artilleriammunition till Ukraina skulle inledningsvis komma från befintliga lager och sedan genom gemensamma upphandlingskontrakt och ökad industriell kapacitet. Alltså nu verkar det att det inte blir nog ingenting av med det där. Nej, jag var inne på det i början. Ja. Det är ju lite sådär, va. Mm. Det är ju lite optiskt det också. Det kan man säga. Och NATO-sammanhållning ska vi ju inte snacka om längre. Alltså demonstrationen i Turkiet som myndigheterna inte lyckades förhindra. Där arg folkmassa skanderar död åt Amerika. Israelmördaren. America the killer. Ja, jag vet inte. Ja, men alltså det gillar bara att hålla med han McGregor där. Mm. Turkiet är med i NATO på papper. Ja. Inte mycket annat. Nej. Och det är ju ingen liten apparat den turkiska militären. Nej. Vare sig nej, det är den största efter USA i NATO. Mm. Och det är definitivt den största i den regionen där nere i Mellanöstern. Mm. Det är också. Det där är ingen liten spelare på något sätt. Nej. Du, det här med de har ju känt vapenuppbackning också. Ja, ja. Den judiska staten, men alltid islamiska republik. Turkiet är en republik och Iran är en republik och alla muslimska stater är republiker. Då har man ju åtminstone chansen att ha, då utgår man ifrån marken, markytan. Ja. Och sen har man ett avtal mellan, som kallas för konstitution, som mellan befolkningen av den här ytan eller över den här ytan då, eller för den här ytan. Ja, det är och nästan ett socialt kontrakt som jag någonsin har sett. Ja, tänk på att vi kör kontraktslöst. Liksom vi har ett socialt kontrakt i det här landet. Jag har hört i hela mitt liv att det finns ett sånt. Ja, det var det, alltså det kontraktet tänkte du på. Ja, men det har du ju rätt i, att det har vi hört i alla fall. Ja. Men om man bryter ner så här, vi är ju ingen, ja, så att säga, judisk. Så vi är i alla fall en monarki då någonstans. Ja, eller republik och ingen judisk. Och ingen religiös och inget. Ja. Men en judisk stat är ju alltså en religiös stat då. Så förstår jag det. Mm, och då måste man också fråga sig lite grann, tycker jag. För det är ju Mellanösterns enda demokrati. Så är det primärt då en judisk stat eller en demokratisk stat? Vilket kommer för? Men det är inte så att man kan välja om det är religionen som ska bestämma allting heller riktigt. Det är ju lite. Och nej, alltså det är ett mysterium hela det där kriget. Mm. Det håller liksom inte ihop, alltså. Inte någonstans. Nej, det är ju politiserad det. Religion som statsbildningsgrund. Det är precis jävla. Ja, det är precis lika jävla intellektuellt dumt som det. Ja. Och då av alla tillfällen, då kommer Sverige måste utreda Israel för krigsbrott. Du är advokaterna på Halis, alltså.
Fick de prata. Det här med religion och Israels rättskapacitet egentligen. Mm. Hur fan är det med den? Det är som Ukrainas rättskapacitet kanske. Den själva grunden i den meningen. Alltså. Ja, jag vet inte fan. Alltså. Men det kanske kommer fram här, tror du det? Ja, det tror jag faktiskt. Mm, det tror jag också. Och dessutom inte det kommer ta så där skitlång tid. Nej, det tror inte jag heller. Det kommer inte ta 60 år till. Nej, det kommer inte att göra. Och sen delade jag en låttext faktiskt. Sankt Elmo's Fire. Ja. Det var ju en lustig text här, eller hur? Det är inte svårt att få in det i... Nej, visst det är. Men det finns många texter som går att tolka. Och Saint Elmo's Fire, det är väl det man brukar kalla Morel, va? Kanske det, va? Ja, jag tror det är ett namn på Morel. Rör upp saker under ytan. Ja, konstigt. Han var ju lite lagd åt det hållet, den här Elmo Samvalt. Han höll ju på med sådana... Elmo Samvalt. Ja. Då var han med lite mer, ja. Det visar jag förnamnet. Ja. Vad lustigt det där. Nu blev det riktigt lustigt. Faktiskt. Det är länge sedan den här låten, det är 80-tal. Ja, för helvete. Men då, ja, fan alltså. Det var en sån låt som tjejerna gillade. Ja, jag gillar den helt plötsligt, jag gillar den aldrig innan. Nej, alltså jag helt plötsligt tycker jag om den ganska mycket här nu. Ja. Ja, nu är Per Lindman i farten här igen och undrar om det här med bilarna. Kommunanställda i Sundsvall då larmar ju systematiskt fusk med tjänstebilarna. Och kan man säga att man larmar när det har pågått i 20 år? Frågetecken. Känns mer som man vill rädda sitt eget skinn. Ja, det kan man ju. Ja, men det är väl så. Ja. Men på tal om redaktion och sådana här, Dagens Industri hade en artikel i den andra. Den 1 februari 23 som jag missade. Uppdaterad 2 februari 23. Det är Klara Sydhoff Wallenberg. Marcus, eller inte Marcus. Jo, det är Peters fru. Hon är skulptris. Och hon har alltså använt 300 kilo lera. Och gjort skulpturer då. Och då bland annat hennes gubbe då suttit modell för en yogafigur här som sitter i yogaställning. Grejen är att huvudet är ett vildsvinshuvud. Jaha. Se där. Och som sagt, det här var fan i februari. Så. Jaha. Jag har missat det. Och det var ju även då Peter uttalas också i den här artikeln. Och det han säger så här. Det finns en bild då där han håller alltså konstverket. Royal Straight Flush heter det. Alltså han sitter i yogaställning och så är helt förgymd. Han skriver så här. Intresset för en modern, mer nyanserad mansroll ökar om diskussionen utgår från ett reellt problem, påpekar den forne företagsledaren, står det. Inte han fortfarande? Skitsamma, jag reagerar. Jaha. Ja, så står det vidare så här också. Men psykiska ohälsa är det tydligaste exemplet. Här är vi otroligt stora kolsypare. För några år sedan tog en medelålders man i parets lokala vänkrets livet av sig. Varför pratade inte vår kompis med oss? Vi var många som försökte. Jo, för att han var machomannen, privat och i jobbet. Och tyckte inte att han behövde hjälp. Hade han bara pratat med någon så hade han kanske fortfarande varit här, säger Påke Wallenberg. Har du bett om hjälp? Absolut. Var det ligger skillnaden mellan dig och han som begick självmord? Jag tror att mycket ligger i ens
uppväxt. Jag och mina syskon levde med en mamma som vi kunde prata om det mesta med. Pappa var lyhörd och stöttande. Allt det här gjorde att man vågade ta upp alternativa synsätt. Vår vän hade inte det skyddsnätet. Men alltså februari. Den ligger på min tidslinje. Ja, men jag, jag kan skicka det. Ja, det är precis. Det där var lite lustigt. Mm. För jag har delat det här med en enda kommentar. På MM. Ja. Ja. Ja, ja. Det... Ja, där ser man. Ja, vi glömmer ju inte. Det här är väl dessutom då i enligt Evan är... junior. Nej, det är alldeles in. Junior var alltså 25 november 21 så var han ju i Sverige och sköt de här onda vitsvinen. Mm. Mm. Ja, det där är alltså man får fundera. Mm. Det är ju så. Yogaställning med svinhuvud. Mm. Och prata om ansvar och själv. Mm. Emotionellt mål. Mm. Med de tänkvärda orden så har vi passerat ytterligare en vecka i det här folkbildningsprojektet. Och ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Och vi hörs och syns senast på måndag. För nästa vecka kommer att bli ännu mer händelserik än den här veckan. Det är helt jävla säkert. Ja, nu har vi kommit så långt så att de springer runt utanför kommunhuset och krökar. Och ja, det är fekaliefest. Ja, superknarkar och det är fekaliefest. Och ingen lyfter längre ens på ögonbrynen liksom. Snart är det jul. Snart är det jul. Det här kommer bli en... jul som kommer få Guds änglar att gråta, som någon sa i Emil Lönneberg. Trevlig helg önskar vi er, så hörs vi senast på måndag.